Hej! Med funktioner så beskriver man samband. Och här tänkte jag nu visa dig tre olika typer av samband. Direkt proportionalitet, omvänd proportionalitet och linjärt samband. Den här första så jag tänkte att den ska kunna visa till exempel bananernas kilopris. Den här linjens ekvation är y är lika med 1,9x. Där y anger priset och x anger hur mycket i kilogram. För att någonting ska räknas som direkt proportionalitet så bör linjen gå genom origo och det ska vara en linje. Då är det direkt proportionalitet. Det vill säga vi kan se här att det ska inte finnas någon b-konstant i linjens ekvation. Så till det här skulle man till exempel kunna få frågan hur mycket bananer får du för 5 euro? Då gäller det att hitta den axel som visar priset. Den har vi här. 5 euro, jag följer den tills jag träffar linjen där. Och så går jag neråt till vikten. Lite på 2,6 kilogram. Så ungefär, lite svårt att avläsa här när det är så smått, men ungefär 2,6 kilogram. Kilogram bananer får jag för 5 euro. Alltså att avläsa från en graf. Följande är omvänd proportionalitet. Det här är ingen linje utan det är mer som en kurva. Det ska vara en ganska rak eller en sån fin kurva som går neråt så där. Den här kurvan beskriver ett arbete där det här är tiden och det här är hur många arbetare. Och omvänd proportionalitet så kunde vara just det att ju flera av den ena saken desto i samma proportion minskar det andra. Så har du till exempel en arbetare så tar det 14 timmar. Men har du sen 14 arbetare så går det ju mycket snabbare, då tar det bara en timme. Det vill säga om antalet arbetare ökar så tar tiden det räcker att utföra det arbetet så minskar. Så när en sak ökar så minskar den andra. Det är omvänd proportionalitet. Och i samma proportion ska det öka som det andra minskar. Här är repetition från 8. Visst. Så till den här grafen ska man kunna ställa till exempel frågan hur många arbetare behövs det för att arbetet ska utföras på mindre än 5 timmar. Det vill säga åtminstone hur många behöver jag för att det ska vara mindre än 5 timmar. Då måste jag titta efter tiden. Här är 5 timmar. Går jag till kurvan. Den ligger ungefär där, så jag behöver åtminstone tre stycken, två räcker inte, så jag behöver åtminstone tre arbetare, då har jag en tid som är under 5. Så jag behöver alltså flera än, eller lika med tre arbetare för att det ska gå under 5 timmar. Sen har vi den sista sorten, linjärt samband. Det är fråga om en linje, men den här linjen behöver inte gå genom origo. Det vill säga om den linje som inte går genom origo så är det här ett linjärt samband. Den här grafen visar att hyra en bil där du har en startavgift 50 euro för att hyra bilen. Och sen kostar det 50 euro per dag att ha den. Det vill säga ekvationen skulle vara 50 euro per dag men sen är det nu en startavgift på 50 euro. Så vad kostar det att hyra bilen för 5 dagar? Tittar du från grafen 5 dagar, gå upp till din linje och se vilket pris motsvarar det. Jo, det här skulle bli 300 euro. Här har du de olika sambanden.